Och sen fick vi materialet från våra arbetsledare med sex kuvert i då. Och vi började ju beta av detta då på våra APT tillsammans med våra kollegor. Och fann att det var väldigt intressant. Och vi började prata med varandra så. Jag tyckte det var ju väl lika utvecklande för oss som ledde arbetet som för övriga gruppen, så att säga. För att man blir ju delaktig i resonemangen, och jag tycker också att det är ett väldigt tydligt material. Handledningarna är väldigt tydliga. Den övning som jag kanske tyckte var bäst, eller vad man ska säga mest intressant, var den om vårt gemensamma uppdrag. Där vi tittade på kort och utifrån korten då fick jag fundera över vårt uppdrag, vad det är egentligen och vilka vi är till för. Och det tror jag uppskattades egentligen av alla inom enheten. I de här diskussionerna och samtalen så fick vi också en ökad förståelse för våra olika arbetsuppgifter och vår olika kompetens och erfarenheter också. Att förbereda sig för materialet tyckte jag inledningsvis att det krävdes rätt så mycket förberedelse. Nu när jag har gjort ett antal övningar ett antal gånger så kräver det mindre förberedelse, även om det är en övning som jag inte har gjort tidigare. Så att det är rätt så kort startsträcka, tycker jag. Sen lär man ju känna varandra lite bättre i arbetsgruppen, och det har varit värdefullt. För vi har ju en hel del arbetsplatsträffar, vi har samverkansmöten, och då är det ju viktigt att man kan säga vad man tycker och ta plats i de sammanhangen helt enkelt. Och det här materialet har främjat en bra kommunikation i arbetsgruppen. Det absolut största plusset med materialet är att du håller dig till ämnet. Och den åsikten tycker jag att jag delar med många medarbetare också. Du håller fokuset. Och då också att det finns en tillåtenhet till att gå ner i djupet på en fråga. Samarbetet har varit på det viset att i steg ett så gjorde vi de här kuverten, arbetsgivaren och den fackliga organisationen tillsammans. Och när vi jobbade med de här kuverten så gjorde vi också det partsgemensamt, så att det var blandade grupper där fack och arbetsgivare satt i samma grupper, så att säga. Så det tycker jag att man kommer direkt. Det är strukturerat material som hjälper att komma till ämnen som man vanligtvis inte tar upp. De olika mötena är ju varandra helt skilda åt. Det är inte alls upplagt på samma sätt. Och man märker att den som har gjort det här materialet har verkligen lagt ner mycket möda på att det ska vara intressant och lustfyllt och roligt. Och det tror jag bidrar till att det händer så mycket. Att det är så pass professionellt gjort och ja, man hittar saker hos varandra som blir väldigt roliga. Vissa av de här korten stannar man ju upp vid. Men det ser ju olika ut för vilken grupp det är. Utan det var ju snarare, min erfarenhet är att diskussionerna kom ju igång mycket när väl pusslet var lagt. För då har man ju haft lite små diskussioner på vägen och kunde också prata kring tidsandan och kring hur arbetsplatskultur har sett ut över tid. Vi kände ju att vi kunde prata med varandra och att vi verkligen diskuterade. Och det vi kom fram till, det fortsatte vi att diskutera. Vi la liksom inte det på hyllan, utan man fortsatte diskussionen hela tiden. Och det tror jag är bra, för att man ska inte, som en grupp kanske man diskuterar och sen så börjar man med nästa grej. Men där diskuterar vi verkligen. Det blir väldigt roligt för människor att jobba med det här, tycker jag. För det finns så mycket olika övningar med kort och olika material att skriva och ta fram. Det skapar mycket arbetsglädje och kreativitet, tycker jag. Men när man väljer att satsa tid och engagemang på ett sånt här material, då tror jag att man känner behov av att få en bättre teamkänsla. Och ett fokus på verksamhetens uppdrag. Att det finns behov av att prata ihop sig lite grann. För i vardagen så sitter ju var och en på sitt rum och gör sitt jobb. Men att då komma tillsammans och under de här trevliga omständigheter få prata om både sin roll och sitt uppdrag. Det tror jag, det behöver man göra med jämna mellanrum.
Vad det gäller materialet här så är ju jag mer eller mindre lyrisk när det gäller just sammanhållning för grupper. Att jobba med det här materialet. Det är inspirerande och utvecklande för verksamheten. Det driver både personal och verksamhet framåt. Och jag tycker att det är ett material som är till gagn för alla i verksamheten.